Här i Åu hittade jag en sån här rubrik där det står att det var en Åbo-forskare har kommit fram till att nyfödda gagnas av familjerum och utbildad personal. Håll i hatten! Riktigt utbildad personal. Jag har en känsla av att de flesta som har nyfödda gagnas av att ha en utbildad personal, i synnerhet när de har kommit ut ur mamman, så är det inte bra med en utbildad personal. Jag behövde en forskare för att komma fram till det här. Nej, behövs en Åbo-forskare. Åbo-forskare. Att det är inte så där, vet du, att de bara öppnar dörren när det håller på att födas något barn. Finns det någon som... Ja, någon alls som... Ja, så kommer någon sjuksköterska som inser att ja, hej, du ska föda. Jag är riktigt färdig. Och vet du vad, din barnmorska idag, Jan Roger, han är då en före detta skitkurs från Liljendal. Han är arbetslös nu, men han kommer vara din barnmorska idag. Han är inte utbildad, men det är vad han som kommer att göra det. Morgens. Kolla med rollen bara. Ja. Han har inte såg ut så mycket skit som han inte får ut det där ungen. Och... Ja, alternativet, om du vill ha Roger, så, eller Rolle, så, det där, så då kan du få en sån där prao. Ja. Vet du, det kan vara nyttigt för dem att se det här. En gråtande prao. Som gråter under hela födseln. Hur skulle det vara? Vadå? Vill du ha utbildad personal? Själv har du ju kommit hit. Ja. Det står ju BB. Ja, bed and breakfast. Shit, du kallas bed and breakfast. Vad trodde du? Hallå!